Och Janne, du kan ju läsa in isnytt nu då på, så får vi sån här video isnytt här. Ja, vad ska vi säga då? Men det har jag inte börjat fundera på än. Nej, men det är dags nu. Jaha, isnytt. Ja, ja det är ju tut isnytt. Skål. Ja, vi kom ut. Kanonisar. Mm. Spegelblankt. Perfekt. Ja, solen håller på att titta igenom snart. Vissa ytmjuka fläckar. Ja, lite. Men det är ju, alltså, något högt vattenstånd. Ja, men det är ju riktigt bra alltså. Helt åkbart. Ja, helt åkbart. Så det är bara att kolla isnytt och hänga med på tur. Ja. Så är det.